Så tror jag vi har haft en väldigt expansiv period. Vi pratade om bostäder flyttat till Stadsskogen, det är ett exempel på den här stora investeringsperioden som har varit i Alingsås. Då också externa aktörer har kommit och investerat. Nu har vi haft en utifrån ett externt perspektiv, kanske lite mindre investeringar. Det har varit lokala investerare, Vimpen och det har varit Estrad. Så det har varit beslutsfattande som har skett inne i byn. Så det har varit i min bild en liten period av vila. Men det underliggande finns här. Så jag tror att precis som forskningen visar så tar det här nu fart igen. Du var ju med då under Futurum-tiden, vi måste ju prata lite mer om det då. Då var du verkligen med och själv drev det här med att få goda samtal och goda saker att hända och så. Är det någonting från den perioden som du känner dig särskilt stolt över, särskilt glad över att det hände? Du fick ju tillfälle där att utveckla dina idéer och driva processer. Ja, alltså man är ju glad över att ha fått varit med. Jag har bytt arbetsplats många gånger och det är väl den arbetsplatsen som har passat mig som person bäst. Varför då? Ja, det är en bra fråga. Men jag tror att det gör det. Jag tror på det här med att det är inte Futurum som ska bestämma vad som är bra för Alingsås, utan Futurums roll är att för det finns ju inte Futurum, är att ordna de här samtalen. Och vi ska veta att har man då förmånen att sätta upp agendan för samtalen så styr man genom det. Har man förmånen att sätta ihop grupperna så styr man genom det. Men man styr inte samtalet mer än så. Men man kan ändå med hjälp av så enkla medel få en riktning på detta som innebär att det blir en kraft. Och det tycker jag var väldigt spännande. Och det hänger väl ihop om att man är mer en sån här lagspelare än en person som pekar med hela handen. Alltså, tror jag blev tränare när jag var 25 år och var det 12 år för fotbollslag. Alltså, det har genomsyrat hela min privata hela verksamhet och också då den professionella. Så mer lagspelare än en som pekar med. Någonting specifikt som ni gjorde som du tycker fick extra genomslag eller nådde många? Eller? Ja, vi jobbar ju med de här samtalen och vi började ju med 100 personer och sen gjorde vi 200 och vi slutade med 1000 personer som var aktiva i de här processerna. Och det tog ju ett antal år. Och jag har ju väldigt lite, det är också någonting som har med personen att jag slänger det som har varit. Så jag skulle titta, vad var det egentligen vi gjorde? Så jag bara sån här liten från hela de här 13 åren då. På det viset är det. Så att vad var frågan? Om det var något särskilt som du kommer ihåg från den tiden? Ja, det är de här procenten. Jo, när jag blev inbjuden till Vimpen på invigningen, det var det som utkom, så sa Ulf Melin och Ulf och Claes som då stod och intervjuade. För att i en av de här processerna, det tror jag var den här sista processen, för det var ju så att vi delade in Alingsås i företagande organisationer och offentlig verksamhet, både politiskt och tjänstemannamässigt, och satte ihop grupper och man jobbade med varför ville. Det är en resa för Alingsås du precis. Det här, en resa för det här var ett antal resor som började med 100 personer som jobbade på det här sättet. Och då sa han att det var när jag hade varit ihop med andra alingsåsare i den här gemenskapen. Det var då som vi gick hem, jag och Claes, och så sa vi vågar. Vi tar beslut, vi köper hela fastigheten och så bygger vi något nytt. Och jag tror att det är så att det skapar en trygghet för det beslutsfattandet hemma i en viss riktning. Det är inte så att de här grupperna sitter klokt och fattar ett beslut tillsammans. För det fungerar inte så. Man finns från olika strukturer i samhället. Men man går hem och fattar beslut i en viss riktning. Och samlat blir det en enorm kraft.
Så det blev jag väldigt glad. När de sa, ja det var när vi var på ett sånt möte. Sen gick vi hem och fattade beslut. Ni vet vad som kommer att byggas i bostäder. Och jag tror att det faktiskt fungerar så. Det är en av dina bärande idéer kanske? Ja. Det var så vi jobbade. Och det är ju inte så att man sitter och tänker ut en sån strategi från början, utan man summerar nu en process under ett antal år. Men det var så naturligt. Skulle jag sparat någonting så skulle jag sparat när vi var på Aspenäsgården 10-10 och jobbade från 12 till 12 och ritade upp vad är det för Alingsås vi vill ha. Och de brunpapperna, hela väggar fulla brunpapper, skulle man ta fram dem idag skulle ni se att det har skapats en stor procent av det som finns på de brunpapperna. Finns det också praktiskt. Du var med dig, flera av dem var med på de här. Det fungerar. Därför att man får gemensam bild om man går hem och fattar utifrån sitt verk ett beslut i den riktningen. Och det är det som är kraft. Så att man satt ju inte innan och tänkte bara vi gör så här så blir det bra för Alingsås. Det var inte så det fungerade. Nej, utan vi satte igång en process och fann att det fanns en bärighet och så byggdes detta på. Men vi var ändå ända framme om man tar detta med en riktning och så har man mötesplatser och så har man eldsjälar och så har man attityd. Och då sa vi det här med attityd har en avgörande betydelse. Vi sa alltid det att om man säger intressant eller tveksamt. Om vi umgås på det sättet så betyder det miljarder investeringar. Intressant? Nej, tveksamt. Detta med attityd är avgörande. Och då har vi haft en videoperiod där vi pratat om varandra. Då stannar processerna upp. Och då hade vi en dröm om att få gå från de här 1000 och fråga Alingsåsarna kloka frågor, men i viss riktning, som skulle få tusentals göra det vartannat år och fått sig 2000 Alingsåsar fundera på vad skulle det innebära om vi gjorde så här. Då skulle du rikta in väldigt många långsiktigt och titta åt samma håll. Få en ökad förståelse genom de här frågorna för vad är det som sker. Så det var vi uppe i Stockholm och försökte få en av institutionerna uppe intresserade att vara med och finansiera. Så det skulle vara nästa steg. Men de sa det här med attityder, det var inte så intressant. Vi fick inte 5 miljoner vad vi ville ha för att fråga konstruktivt för att bli ett riktigt illa. Det var spännande. Det fanns ett intresse lokalt att göra det här verkligen då, eller? Ja, vi hade jobbat ut i Futurum? Ett projekt som vi var uppe och sökte pengar och medel för att genomföra. Hade struktur, men fick inte det finansierat. Sen lämnade du Futurum och det gick som det gick och Futurum finns inte mer, även om det finns annat. Är det några lärdomar från den perioden, vad det var som hände? Ska inte, men ändå om det är någonting som du har tagit med dig och som har betytt något för dig i ditt fortsatta arbete? Det jag har funderat över, det är ju, hade jag kunnat gjort någonting? Eller egentligen, vad gjorde vi som innebar att när då vissa kliver åt sidan, att man då lägger ner det? Vad var det? Det har jag ju funderat. Alltså, vad gör man? Kunde man gjort något annorlunda? Ja, alltså, och jag kommer till väldigt mänskliga slutsatser. Det är makt och rädsla. Man måste gå tillbaka till något som är fundamentalt mänskligt. För det är i grunden fullständigt oroligt. Det är makt och rädsla. Alltså, på något sätt så blir man nervös över den kraft som skapas när människor samlas i ett konstruktivt skede. Då är man bekymrad för man vet inte vad som blir där borta. Och då backar man tillbaka alltihopa, så sätter man sig så här. Och så funderar man. Då ska man börja bygga detta igen. Och då litar man inte på varandra. Nej. Och så pratar man om varandra och så har man möten. Men man litar inte på det du säger. Gör du av eget syfte så man litar. Och då blir det inget. Och nu är vi förbi den perioden, så nu startar vi om.
Nu har vi ju startat ett ABC och tänkte lite grann med din erfarenhet då. Inte råd, men ändå lite tankar i det du ska få. Vi har ju Lasse här som sitter med i Näringslivsrådet som är en sorts styrelse för ABC. Du kan skicka med honom någonting så att han kan ta med sig där så att det blir ännu mer framgångsrikt än vad Futurum har. Ja, precis. Det är väldigt enkelt. Ja, det finns ingen hokus pokus. Nej, det gör inte det. Utan det är Karin Boye. Organisation sa hon, vi söker ingen organisation. Det som är organiskt behöver inte organiseras. Ni bygger utifrån, vi byggs inifrån. Ni bygger med er själva som stenar och faller sönder utifrån er. Vi byggs inifrån som träd och det går växter. Det växer ut broar mellan oss som inte är av död materia och dött tvång. Från oss går det levande ut, i er går det livlösa in. Vi börjar nästan varje möte i Futurum med det. Det handlar om människorna. Det är ska vi bara jobba med struktur. Men attityder som vi också har väldigt betydelse, för det är ju energi i det. Ja, precis. Det är bränslet. Ja. Mötesplatsen i motorn. Och sen det nya och det är ju ändå det hela som handlar om det. Så samlas man nu och säger, nu litar vi, det här blir bra. Ja, men det är klart det blir bra. Nej, det är tveksamt. Nej, det är klart, nu kör vi. Det är klart det blir bra. Så det är inte så svårt. Det vi gjorde var ingen hokus pokus. Vi samlade människor, satte en agenda och så gjorde de det. Man kom ju onekligen in på det här med ansvarstagande och när jag satt och googlade på dig lite grann så fick jag upp en tankar för dagen i Kuriren från 2009 där du pratar om 3 olika sorters ansvarstagande. Ja. Och den. Nej. Du har varit inne på ett av dem här, jag tänker på med vintern och så, liksom, att människor påverkas men sen går de hem i sin vardag. Och utgående från de impulser man fått så fattar de beslut så att säga, som går i en viss riktning. Men du pratar också om grupper som tar ansvar och driver. Både spontant bildade och formellt tillsatta. Det är ett exempel då. Och det är en spännande grupp nu som har startats upp och det är under Alingsås handbollsklubbs varumärke och det är integration. Och då får man igen de här kickarna. Så då var jag och Nils-Erik, helt plötsligt så blev vi inbjudna av något konstigt skäl. Och det var bara kyrkorna där, alla kyrkor i Alingsås. Plus handbollsklubben, du och jag, och så satt en herre jämte oss, Sven-Göran. Och han var från Lions. Och så säger han när vi sa så här skulle vi göra, då vill jag vara med. Så då kommer, alltså det som är så härligt, alltså man har en grupp och så börjar man, det här ska vi stå för, Janne med också. Och då kommer han och säger, ja då vill jag vara med. Och så får man den här kärnan av dedikerade personer och så börjar man gå. Men det innebär inte att vi har samma uppfattning. Att det är detta i den här tempot alltid på det som vi ska gå. Men det är klart det här kommer att bli bra. Men det är alltså en grupp som under AHKs varumärke då ska jobba och bidra till integration här i Alingsås. Och det kommer till människor. Får jag vara med? Alltså det är det bästa underbara man kan. Jag hade en fråga här om din vision för Alingsås, men jag tycker egentligen att du har berättat rätt mycket om den, hur du ser på det goda samhället. Så jag tar en följdfråga till det då, att för att förverkliga det här goda samhället som du pratar om hur människor samverkar och driver saker och ting. Om du skulle se vilka aktörer skulle du vilja se i det så att säga, eller vilka kompetenser, resurser. Du får tänka helt fritt, du behöver inte ta människor i Alingsås, du kan ta i världen, nu levande eller döda eller vad du vill. Vad är det som skulle behövas så att säga för att förverkliga det här samhället? Och det var så när jag kom till Futurum så sa man, jag tar hit den här personen nu, så löser den personen våra bekymmer. Ta hit den här personen, för den talar om för oss vad vi ska göra. Jag gjorde aldrig det. Ni måste vara med och tala om vad vi ska göra. Det är ingen annan utifrån kommande som löser det här bekymret. Det fungerar inte så. Då sitter man ner så himla och man ögonen och säger, vad bra. Yes, sen går man hem och gör precis som vanligt. Det är inte förpliktigande. Men sitter du med dig själv och talar om det här vi ska göra, då går du också hem och har en skyldighet att också bidra till det. Så jag har ingen sån person. De finns här ute. All kompetens som behövs